ska gå och köpa en ny literflaska. För att det måste man ju ha hemma. Det är speciellt när man får så här halsinfektion, då är det ju jättebra alltså. Så när jag känner att jag nu är det någonting som händer i halsen, då gungrar jag alltid när jag kommer till halssimmer. Och sen tar jag också en sån här silvergrock med lite vin eller rödvin med silver hälften hälften. Och så sitter man och läcker på det och tar det. Tre kvarts timme, de sker då och då, säljer och sen nästa dag är det borta. Det är väldigt effektivt. I had a sore throat and couldn't be cured for I don't know why, don't remember. And my mother brought me to an otolaryngologist, and he used color gold, it was called colloidal silver, and just covered my tonsil with it, and the sore throat was gone next day. That's a story from 1955 maybe. And that's all. And so it seems people for some reason didn't like this drug, color gold, and I'm not sure they are using it right now, but it's a pity. Det man inte känner till, det är något man är rädd för. Det handlar om rädsla. Så är det. Men före behöver ni inte vara rädda, för då fanns det naturligt i marken. Då fick ni vare sig ni ville eller inte. Så det är ju så. Alla mineraler, de fanns ju naturligt. Som när farmor och farfar levde, då fanns de naturligt i marken. Så att det är ju utarmat, ju därför det. Vi behöver det som tillskott idag. Och så hade ju folk silver hemma i bestick, så då fick de i sig den vägen också. Och det har vi ju inte heller idag. Jag var en liten grabb. Ja, då fick jag följa med min morfar ut på landet till en bondfamilj. Och de höll på och grävde en färskvattenbrunn. När drängen hade kommit upp i stegen och stegen var uppe i hålet med vatten upp till midjan, då kastade husbon i den där gamla matskeden. Och den var ju fläckig och ful den där, men det var ju en silversked, en oputsad silversked. Och när jag och min morfar vi trampade hemåt efter att vi hade fått lite kaffe och bullar och saft och bullar, så frågade jag varför man skulle göra så där. Då fick jag bara ett kort svar av min gamla morfar att i en vattenbrunn ska det naturligtvis ligga en silversked, så är det bara. Det där har jag inte förstått under hela mitt liv egentligen, förrän jag blev sjuk och förrän jag började intressera mig mer för alternativa sätt att ta hand om sig och sin kropp. Man should never forget what people have done in the past, and one should have one should try sometimes to read old journals, because there were people with bright ideas that for some reason may have been forgotten. Varför just silver? Därför att man vetat väldigt länge att silver har en antibakteriell förmåga. Och det har nog varit känt säkert i över 100 år. Och man kan ju säkert också gå tillbaka ännu mycket längre i tiden. Själv fick jag silver i ögonen. Loppis på den tiden när jag föddes, det fick jag. Jag fick några droppar, därför att på den tiden så var det ganska vanligt med att kvinnor hade syfilis eller gonorré. Och man ville se till att de barn som föddes inte hade några bakterier och några koppor i ögonen som skulle störa sedan förhållningsmässigt.
Koloidalt silver är inget nytt påfund. Det har en flertusenårig historia. På senare år har man använt det i fartygens vattentankar för vattenrening. Och NASA använder det till exempel i sina rymdskepp för att återanvända vattnet. Jag har läst mig till att man har använt silver väldigt, väldigt länge. Långt, långt, långt tidigare innan den traditionella licenstillverkade antibiotikan kom. Och den finns ju fortfarande kvar. Även om det är begränsad omfattning så finns ju silvret fortfarande kvar i modern, som många kallar för traditionell läkarvetenskap. Det är ju en av de verkligt spännande grejerna nu när antibiotika inte har effekt. Men silver har effekt. Och främst på virus också. Som är ju virus byter inte antibiotika då heller. Så därför för halsmot och sånt där kommer sig att silver mycket bättre. Nu försöker de ju stoppa det. Det är ju det här industrin alltid försöker med. Och då har de alla myndigheter med sig och andra. Det är liksom så möjligt. Det är ju svårt det här när inte kunskapen finns. Det är för alltid och alltid så. Så fort du ska göra en förändring i någonting så är det ju ändra. Det är ju där man talar om paradigmskiften. Man får fram ny kunskap som visar att det är på ett annat sätt. Och när det gäller kosten så är det ju så. För 2400 år sedan sa Hippokrates att låt maten vara din medicin. Och det har ju tagit nu så många år, 2400, innan det börjar och liksom verkligen se ut som det kommer åt det. Tillhör dem selv, må ikke medbringes på flyrejsen. En overtrædelse af dette kan bringe flysikkerheden i fare. Og den visibilitet, som koloidalt silver har, så finns det ingenting at smyga med længere, utan det er, we're all in, så at sige. Det er hela sanningen som skal ud nu. Den produkten som kan frälsa världen om den er rätt använd. Efter 15 år med den här produkten så är det bara konstaterat att den väcker en hel del känslor hos många. Man kan säga att det är en väldigt polariserande produkt. Och det beror mycket på att man har å ena sidan myndigheter och media och skeptiker som inte kan någonting om produkten men har en väldigt uttalad och förutfattad mening om produkten. Man har inte någon som helst kontroll på att det inte är silvernitrat det rör sig om, utan det är en elektriskt producerad 99,999% ren vattenprodukt. Och det är lite trist, för att å ena sidan så står vi som kan produkten, användarna som använt produkten i både 10 och 15 år, både sig själva, sina barn och sina djur, och har ingenting annat än positiva erfarenheter. Märkligt vore annars, för att det är ju så att säga så rent vatten man kan komma nära. Det är till och med renare än kranvattnet hemma. Alltså det är bara 1 gram silver i 100 liter av vätskan. Mitt intresse för koloidalt silver väcktes utav den polariserade debatt som har varit i massmedia och framförallt i sociala media. Och jag blev nyfiken helt enkelt och ville ta reda på vad ligger bakom, vad är sant och vad är kanske inte sant, och är det farliga biverkningar eller inte. Så att jag började att titta på referenser och de vetenskapliga artiklar som finns i ämnet. Jag har skrivit en artikel i Medicinsk Access i aprilnumret 2016 som handlar just om koloidalt silver
och för- och nackdelar och vad man har kunnat få fram och vetenskapligt belägga. Kolloidalt silver är små silverpartiklar som inte är större än 10 upphöjt till minus 9 meter. Och de består utav joner. Till 80% är det silverjoner och till 20% är det oladdade partiklar. Och dessa partiklar är utspädda i vatten, destillerat vatten. Vi har alla lite silver i kroppen som vi får i oss via maten och via dricksvattnet. Man räknar med att man får i sig ungefär 70, 80, 90 mikrogram silver per dag. Och det kommer alltså via dricksvattnet, men i och med att det finns i våra jordar så får vi det också via maten och via de djur som vi äter utav. WHO har räknat på en nolleffekt och sett att upp till 10 gram så har man inte kunnat konstatera några biverkningar. Man har sett i försök på laboratoriet att kolloidalt silver även har effekt på virus. Och då har tanken kommit att täcka kondomer med kolloidalt silver för att förhindra HIV-infektioner. Och kvinnor skulle kunna använda en vaginalkräm för att ytterligare skydda sig. Riskerna att överdosera kolloidalt silver är obefintligt. Det är så otroligt utspädda vattenlösningar så att skulle man överdosera så skulle man få dricka så mycket vatten att man snarare blir vattenförgiftad än silverförgiftad. Det finns inga studier som visar att kolloidalt silver skulle vara giftigt eller att det skulle ha någon negativ inverkan på friska kroppsceller. Sammanfattningsvis så kan man säga att kolloidalt silver är verksamt mot bakterier, svampar och virus. Men det har också en dämpande effekt på inflammation. Och det har man kunnat se hos astmatiker som blir väsentligt bättre i sin astma eftersom astman också har ett inflammatoriskt inslag. När det gäller cancer så har man gjort djurstudier och man har gjort studier på laboratoriet på cancerceller och fått fram mycket lovande resultat. Jag tänkte att du skulle få se Jon Silver snabbt, för jag måste in och titta till produktionen. Jag brukar vara här i princip varje dag och se till så att allting flyter som det ska. Frågar om jag använder den här produkten själv. Det är ju ganska självklart att man gör det. Jag menar, jag använder ju alla de produkter som jag står bakom. Kolloidala silvret har jag använt i 17 år minst. Så vill man hålla sig ung och fräsch lite längre här i världen så gör man klokt i att investera i lite vettiga kosttillskott. Några av dem har väl vunnit på det här, tror jag. Anledningen till att de svenska myndigheterna inte godkände kolloidalt silver som kosttillskott var tre saker. Man anförde den här blåfärgningen utav huden som heter arguri och man befarade att kolloidalt silver skulle orsaka antibiotikaresistens och man var också rädd för att
silvret skulle ge sig på kroppens egna proteiner. Men i själva verket är det ju en missuppfattning det här med blåfärgningen utav huden, för att det är inte kolloidalt silver som orsakar det, utan det är helt andra silverföreningar som silvernitrat. Och att det skulle orsaka antibiotikaresistens, det finns väl visat att det är precis tvärtom. Vi har ju pratat om den synergistiska effekten och att det till och med skulle kunna ersätta ett traditionellt antibiotikum. Och det finns studier som visar att silver är ju helt ogiftigt för kroppens egna friska celler. Så det ger sig inte på några proteiner. Här har vi en bild på en dam som har utsatts för silver en längre period. Jag kanske inte behöver tala om vilken jag menar. Vad hon gjorde var att när hon var ung så käkade hon Jonosil. Och Jonosil kan ni köpa i hälsokostbutiker var som helst ute på stan. Nu åt hon ju det under en längre period, så här händer inte över en natt. Men den här färgen som hon har i sitt ansikte går inte att sminka bort. Det går inte att göra så av det. Är det så att silvret inlagas så blir det så. Problemet med Åsa Mellus forskning är att man där blandar ihop kolloidalt silver och silvernitrat och anklagar kolloidalt silver för att ge blåfärgning av huden. Men det har aldrig kunnat påvisas vid kolloidalt silver. Det rör sig om helt olika kemiska strukturer och helt olika koncentrationer. Så som Åsa Mellus beter sig är ju en väldigt underligt av en forskande människa att kunna säga sådana saker som hon gör. Och den här disputationen med en av hennes adepter är ju en riktig skandal. När man hotar med att ta dit personal som ska avhysa de som ställer frågor på en disputation. Man har ju rätt att ställa vilka frågor man vill på en disputation. Och det gjordes, men då tystade hon dem och gick in i diskussionen, vilket är helt fel alltså. Nej, jag får inte göra en kompletterande fråga. Ja, nej men jag tänkte så, vad jag förstod mig på, så var alla provokationsförsök utförda med silvernitrat. Ja, men då anser jag lite grann, om man tar jämförelse med vätesyanid, och sen gör LD50-försök på någon djurart, några överlever lite bättre och klarar av det. Ska man då skylla på vätet, kolet eller kvävet? Eller är det komplexet och sådant? För att på omslaget här tycker jag är en jättelångtgående slutsats. Om det skulle stå för silvernitrat här borta. Då hade det stämt. Om jag tycker att detta är det viktigaste med hela bilden. Ni är välkomna att gå in på här borta. Om inte du slutar prata så kommer jag att väckta det här som heter. Vad var det du hette? Åsa. Jag har ju alltid haft den uppfattningen. Universitetet och forskning står för någon slags sanning, och det de har gjort på universitet och framförallt inom forskning, att man har gjort det korrekt. Och att få själv ha upplevt det som jag nu har gjort sedan 2012, då jag var involverad på en institution i Uppsala, och notera att det är ganska mycket osanning, och att man inte ljuger, det ska jag inte säga, men att man lägger bort vissa resultat för att det passar inte in i det som man har velat. Så man har, återigen, man har redan bestämt vad man har för resultat. Jag förstår inte hur det här klarar sig. Det måste ju, Uppsala universitet måste ju ge en reprimand till den. Hur man kan inte bete sig sådär. Och det är väl bara att följa linan ut och se till att fakulteten ser till att det som där inte kan upprepas. Jag har aldrig varit med om det. Jag var på en konferens i Visby
Ja, en organiker som jag själv är, den här sommaren, svensk konferens, och pratade med kollegor. Om någon hade varit med om någon gång och blivit avbruten i frågor, och någon sa, jag vet ett exempel där någon har blivit avbruten av ordförande, men ingen kände något exempel på när någon har fått lämna lokalen. Så det var en ganska unik händelse. Jag måste le lite grann. Vi har en kultur här i Göteborg som man får lära sig. När man ska vara ordförande för sin första disputation, då säger de, jag heter Lennart. Lennart, säger man, se nu till, du får inte avbryta frågeställningar. Alla frågor i denna öppna disputation måste ställas, alla svar givs. Och när du är färdig med det hela, när det inte finns någon mer fråga, då tackar du. Till skillnad från de svenska myndigheterna så har FDA i USA kommit fram till att det finns inte några biverkningar med kolloidalt silver. Man har gjort säkerhetsstudier där man har tagit blodprover och undersökt hjärta, lungor och bukorgan utan att finna några förändringar. Miljontals amerikaner använder kolloidalt silver som vattenrening för att hindra bakterietillväxt och även för att desinficera vattnet. Saken till varför hon beter sig som hon gör, det är väl att hon har något projekt, hon jobbar med ett patent som hon vill försvara och därför måste få jordsilver utdött. Det är ju alltid svårt med sådana här saker som är effektiva och inte forskningen har riktigt tagit till sig. Nosotros somos biólogos celulares, estudiamos pues las células cómo se comportan, qué mecanismos moleculares tienen lugar para el funcionamiento. En esa época mi grupo trabajaba en los daños a nivel celular y molecular en el cual el etanol o el alcohol pues ejercía sobre células del sistema nervioso central, e inmediatamente vimos que podía haber una conexión. En el estudio que hemos realizado empleamos unas partículas muy pequeñas de plata atómica, de hecho son agrupaciones solo de 3 átomos, que tienen la particularidad de que son capaces de oxidar el alcohol. Esa capacidad oxidativa la hemos aplicado a distintos tipos celulares, humanas, de rata, de mono, para ver si pudiesen ser empleadas en lo que como prevención de los daños que causa el alcohol en las células. Precisamente en este estudio hemos descrito que efectivamente estas partículas añadidas a las células en presencia del alcohol pues evitan el daño producido en las mismas. Ja, det är ju väl känt att man kan använda silverjoner utvärtes vid sårbehandling. Jag skulle gå ut i hönsen och tuppen och blev angripen av tuppen som rev till mig på frambenet. Och det blev ett lite otäckt sår som svullnade upp och inte såg ut att vilja läka. Så att jag drängte in en kompress med silverjoner, lade det på, lät det sitta ett dygn, en gång till, ytterligare ett dygn och ytterligare en natt. Så efter 2,5 dygn så var all inflammation borta, såret har läkt rekordsnabbt och ser jättefint ut. Jag kan också nämna att man använder det regelbundet på Astrid Lindgrens sjukhus på
små barn alltså som har svåra brännskador, och de blir ju lätt infekterade och läker med ärrbildning, och det där blir som på en omvänd hand. På 2 dagar istället för på 16 dagar har man en bra läkning och är minimalt med ärrbildning. Jag tror naturligtvis att silver har den här antiseptiska förmågan, det är ju ingen tvekan om det. Och mitt intresse är då att fråga, varför det då? Hur fungerar det här? Antibiotika resistans, det är ju det att jag säger så här, vi tar penicillin, om det går i de bitarna, det har ju en resistans. Vi använder ju penicillin alldeles för mycket här och där och överallt. Och vi har problem med penicilliner. Vi använder till exempel, sitter på sjukhusen på den sista superduper penicillintypen som vi ska använda när det verkligen är svåra fall. Kolloidalt silver ger sig på bakteriernas och även svamparnas energiförsörjning och därmed också deras överlevnad. Det gör att man kan säga att kolloidalt silver verkar som ett bredspektrum antibiotika. Man har även använt kolloidalt silver tillsammans med de traditionella antibiotika mot bakterier och även tillsammans med svampmedel. Och då har man fått en synergistisk effekt, det vill säga man har fått en bättre effekt av sina antibiotika tillsammans med det kolloidala silvret. Och det gör också att man har kunnat minska antibiotikadoserna och ändå haft en bättre effekt. Man kan ju hoppas då, vilket jag tror, att så småningom kommer att silver och silverföreningarna att kunna få vara med i kombination med antibiotika. Det är vad jag tror. Så småningom kommer industrin och medicinarnas behov av den här kunskapen vara så stort så att det kommer att frigöras pengar till grundforskningsbiten också. Och det brukar gå den vägen att när väl applikationen har så stora problem att de gärna vill ha grundforskare, då läggs pengar över och då kommer någon att starta en forskargrupp. Var vet jag inte. Men vi är svar på det här. Vi är konservativa. Vi jobbar med det som vi tycker vi kan bäst och försöker att fortsätta. Som biomedicinsk analytiker så tycker jag ju det är intressant eftersom mikrober och mikroorganismer är med och påverkar hur kroppens klimat är invändigt. Och just av den anledningen så intresserar jag mig för kolloidalt silver eftersom det påstås då ha en antimikrobiell effekt. Och jag började söka då på internet och fann ju olika studier som visade på att det till och med hade effekter mot cancer. Mexikansk studie bland annat, och det tycker jag är ganska intressant att det finns publicerade artiklar som har genomgått peer review-granskningen och där resultaten ligger ute och det trots detta inte talas mer om det. Det är ganska intressant att det inte förekommer större diskussioner om kolloidalt silver och dess effekter i media idag. Och det kan jag tycka är lite märkligt när man ser till hur många människor som får cancer. I Danmark bland annat så är det 3 av 10 som dör av cancer. Det anses vara den vanligaste dödsorsaken nästan i landet överhuvudtaget. Så att, det finns många liv att rädda. Jag har väldigt svårt att förstå varför man inte vill titta på de här alternativen. När det gäller just cancer så har man använt kolloidalt silver tillsammans med vanliga cytostatika. Och då har man sett även där en synergistisk effekt. Det vill säga att man får bättre resultat med sina cytostatika om man lägger till kolloidalt silver. På sjukhus har man mer och mer fått besvär med resistenta stammar av bland annat stafylokocker och E. coli, men även pseudomonas. Och dessa resistenta stammar
är svåra att komma åt med antibiotika, men silverjonerna tar sig igenom deras skyddande hölje och gör att man får en effekt. Det är ju det här samhället vi måste ändra på. Och nu har ju de big pharma, som vi säger, de stora farmaceutiska företagen, de ljuger ju som borstbindare nu när de jobbar. Alltså, de säljer ju läkemedel för stress och depression och sånt där som inte har någon större effekt. Och det är ju studier som de har gjort. Man kan inte få tag på originaldata, utan det göms av industrin. Det är alltid en riktig skandal hur de jobbar. Och det är väl det som är slutet, början på slutet för den verksamhet som Big Pharma håller på med. Det är mycket möjligt att du har bjudit in mig här. Ja, det är mycket möjligt att hon har gjort det, men hon är inte här. Hon är nog inte här, så kan jag inte bli ta. Så var det okej, men jag har faktiskt rätt att befinna mig på en statlig mark. Det är min enligt lag. Ja, men nu är hon inte här. Det här är en låsta. Ja, okej, okay, men jag godkänns inte att bli utkastad från en byggnad som är statlig. För det är du som strider mot lagen när du gör så här. Jag kan vara här inne. Om inte det att du ska träffa en här, så finns det ingen anledning för dig att vara den här. Okej, men jag går ut den här vägen. Jag går ut den här vägen när jag kommer. Nej, du går ut den här. Nej, det går jag inte. Du går ut den här. Jag vet inte om det handlar om någon som dig. Heter du Åsa? Du går ut härifrån. Är du som är Åsa? Om inte du ger dig, så kommer jag ringa polisen. Ja, ring polisen. Jag vill gå ut den här vägen när jag kommer. Jag fattar inte. Man håller på med sånt i Sverige. Uppsala, som är vetenskapens högsäte. Nej, jag tror inte jag aldrig var med om. Jag trodde inte att det var sant. Nej, men det trodde inte jag heller. Det låter som om en döljer någonting. Det... Varför reagera så aggressivt och så starkt? Det är en fråga. Kanske en tankeställare. Och det är ju inte ändå bevisat att de har inget att dölja. Och återupprätta någon slags trovärdighet. Polariseringen leder ju till att det blir en hel del förvecklingar och disputer, speciellt ute på Facebook och internet, där motståndarlaget så att säga publicerar en massa konstiga artiklar där man drar paralleller till gamla problem som uppstått av silvernitrat, det vill säga läkemedel, som inte har någonting att göra med den här produkten egentligen. Sen är det ju rätt intressant att på sätt och vis verkligen motbevisa de som är kritiska mot produkten. Och ett jättebra exempel på det är ju den rättegången som kommer upp i höst, där jag personligen har stämt både Helsingborgs Dagblad och Sydsvenska Dagbladet för grovt förtal. Anledningen till att jag valde att skriva om det var ju därför att jag tyckte att det var väldigt intressant att se hur det nästan var en koordinerad attack ifrån medieetablissemangets håll då, där TT gick ut med ett meddelande och det här då återgavs i 8 eller 9 tidningar då, vad jag kan minnas, nästan identiskt. Och jag tyckte också att man på ett sätt inte lät företaget då som tillverkade de här produkterna komma till tals. Och på det viset så kunde jag då se att det var en viss koppling till de ekonomiska intressena som ligger bakom läkemedelsindustrin, och att de såg ett intresse i att den här informationen, att kolloidalt silver skulle kunna vara ett alternativ till vaccinering och antibiotika och sådana saker, att de inte ville att den informationen skulle nå ut. Någon som påverkades, det var ju min pappa, som jag har berättat om, som är 92 år gammal. Som jag glad ihåg en presenterade silvret för när han hade på att tappa alla tänderna till sin stora sorg. Och han började skölja munnen regelbundet med silver, för då hade vi åkt flera varv till tandläkaren, och det där var inte alls roligt, för jag började undra om det skulle sluta med att han var där in kvar. Men han började skölja munnen ordentligt med silver och tänderna stannade kvar. När det här med Helsingborgs Dagblad kom och diskussionen om silver,
då inträffar ju det när vi pratades vid sen ett par gånger efteråt, så nämnde jag någonting om att vi hade rekommenderat någon att dricka silver, och då hade han ändrat uppfattningen till att det skulle man ha utanför kroppen, utanpå kroppen, men absolut inte inuti kroppen. Mm. Och där står han nu, och det kan jag inte ändra på för närvarande. Och det hela börjar ju när Helsingborgs Dagblad hänger ut mig personligen i tidningen, både Helsingborgs Dagblad och Sydsvenska Dagbladet, där man med hjälp av svenska så kallade experter som inte kan någonting om koloidalt silver påstår att produkten har effekt på öppna sår bara, men det finns ingenting som säger att det skulle kunna fungera i kroppen. Och det finns ju jättemycket som visar att det fungerar i kroppen. Framförallt så finns det ju det faktum att koloidalt silver var ju ett läkemedel under hela 1900-talet fram till 1950-1960. Det finns till och med att du kan gå in i FASS och titta på att det avregistrerade sista koloidalt silverprodukten 1947. Det var en injektionsvätska. Som jag brukar säga, så injektionsvätska, det är någonting man använder i kroppen, inte på öppna sår. När det var dagarna efter artiklarna så såg vi en bil som stannade där borta. Och först lade jag märke till den och sen lade Damian märke till den. Och tyckte de stirrade hit, och så var det därför vi började kika. Och i bägge tillfällena så tog vi registreringsnumren på de här bilarna som har smugit runt. Även vår granne tog registreringsnumret och kollade upp det. Och det var inga bilar som var aktiva. Utan det var stulna bilar, och den ena gången så fick vi inte lov att få några uppgifter om bilen, vilket också var konstigt. Det var stoppat på någon gång, så jag trodde det var offentliga handlingar. Men vi lyckades inte få spåra bilarna till att det var Joakim Björk. Men vi kände igen honom, vi var två personer. Vi kände igen honom från bilderna som ligger ute på Facebook. Det var herr Björk som var här och spanade. Han nu hade fått intresse av det. Uso anche l'argento colloidale perché mi piace integrare, anche se la mia, naturalmente, la mia pratica è quella della medicina cinese. Ho visto degli effetti importanti quando soprattutto io lo uso in associazione con l'acupuntura, quindi diciamo c'è una buona partnership sia sul discorso dermatologico, caratteriale e altro. Quindi sicuramente posso dire che associare le forme terapeutiche è un grande vantaggio. Vorrei un mondo di collaborazione, vorrei un mondo diverso dove il paziente fosse veramente reso partecipe, fatto conoscere ciò che si fa, protagonista della cura e nello stesso tempo debitore di un'alleanza col medico. E nello stesso tempo le strutture dovrebbero essere informate, dovrebbero conoscere e collaborare laddove il metodo terapeutico è un metodo scientifico, è un metodo che abbia delle evidenze, una serietà e degli operatori con un diploma specifico. Da tutto questo network nasce la salute dell'anima, che è la prima cosa, poi anche quella del corpo. Come si può superare la diffidenza? La diffidenza dei colleghi, la diffidenza delle istituzioni. Si può superare con una buona ricerca fatta con serietà, una buona ricerca che abbia delle evidenze di un certo tipo, è un criterio internazionale. Noi dobbiamo lavorare per una network che a livello internazionale si occupi di questo. Io ricevo quello che era e raccolgo l'annuale, nel 1997 a Strasburgo ha parlato di omogeneità dell'Europa, e io voglio arrivare a quello nel mio piccolo, voglio arrivare a un'Europa che parli con lo stesso linguaggio. Si parla di economia, ma è ancora più importante arrivare a parlare di un criterio di salute europea, non un criterio di economia e basta. Quindi mi aspetto che le nazioni producano degli operatori all'altezza, che poi si parlino in un grande forum che possa omogeneizzare saperi. La resistenza si vince con i risultati, con la gentilezza e con la collaborazione. Queste sono le tre cose. La resistenza si vince solo con questo. La goccia scava la pietra con dolcezza, non con la violenza. Questo è il mio principio. Questa mi chovali za efektite na koloidalnoto. Така напоследък ефектите на коловидалното сребро ние не сме тестирани, но спокойно бихме могли да помислим върху
experimenti in vitro с колоидално сребро върху елфона. Не ефекта, но бих могла да предположа, тъй като среброто е известно, че има бактерицидни свойства, пък по тая му форма, като колоидално сребро, мисля, че още по-добре, защото би могъл да се пролонгира ефекта на среброто като депо ефект. Jag har jobbat som naturläkare nu i över 35 år här i, både i Brås och sen här i Falun. Så att jag har jobbat på IFM-kliniken och så hade jag ett hälsohem som heter Strandgården på 80-talet, början 90-talet. Och där började jag att använda koloidalt silver för vissa patienter som hade infektioner, olika typer av långvariga förkylningar, influensa. Jag tyckte jag fick väldigt bra effekt på grund av att det var väldigt bred spektrum, så den tacklade många olika typer av mikrober. Sen sålde vi koloidalt silver. Vi tog under 90-talet då vi tog in från Billy Henriksson och Bengt Larsson som var pionjärer i Sverige med koloidalt silver. Så vi sålde genom vårt grossistföretag Alpha Plus. Och sen sålde vi även på vår klinik IFM Falun här. Så att jag kände att det var fantastiskt, speciellt som ett akut medel att ha hemma i en liten husapotek. Och det är väldigt många som använder så, att man har det hemma i husapotek för hela familjen. Så att när någonting händer, det är att man misstänker en infektion eller det är någon virus på gång eller någonting, då kan man ju ta det under ett visst antal dagar eller veckor. Så det var främst i de här mera akuta tillstånd. För sen är det bara en del av naturligtvis en mer omfattande behandling som man behöver för immunförsvaret, för att man måste veta var kommer den här förkylning eller virus eller infektion ifrån. Och så vill man bygga upp en bra immunförsvar och bra tarmflora. Så det är en del av en mer omfattande behandling för att hjälpa folks immunförsvar. Men jag tycker det är en väldigt praktisk och viktig del. Speciellt för en husapotek. För man kan vända utvärtes och man kan vända invärtes i många olika sammanhang. Ja, för att få bort svamp så måste man ju komma åt försurningen. Man måste få ordning på pH-balansen. För har du rätt pH så får du ingen svamp. Och sen nummer två, det är ju att försöka ta bort bakterier och parasiter och svamp. Och det brukar jag ju då använda koloidalt silver till. Jag kom i kontakt med koloidalt silver för säkert 10-15 år sedan. Och jag började egentligen att jobba med den mest kanske utvärtes på akne och eksem. Med väldigt, väldigt goda resultat. Sen kom det ju mer och mer invärtes. Och det är klart att då började det hända saker. Och framförallt på bakterier tyckte jag att det kändes väldigt bra. Men sen har det ju utvecklats. Och idag tycker jag ju att koloidalt silver är det bästa medlet för både parasiter och svamp och bakterier. Fantastiska resultat. Och jag rekommenderar det till både svårare sjukdomar som ulcerös kolit, inflammationer i tarmarna då, av olika slag, urinvägsinfektioner, egentligen öron-, näs- och halsinfektioner, att gurgla halsen med koloidalt silver när man är på väg att få halsfluss är ju helt fantastiskt. Jag använder ju den också till små barn och deras problem och får fina resultat med det. Kanske det som har varit mest spännande, det är väl när jag har behandlat svårare mag-tarmproblem, där jag brukar rekommendera då kombinationen av aloe vera juice och koloidalt silver.
ena på morgonen, kanske ända upp till en deciliter på morgonen utav aloe vera juice och kanske en deciliter kolloidal silver på kvällen. Det läker faktiskt ut de flesta problem med tarmen. Behövs ingen annan medicinering initialt i alla fall. Sen de som har haft stora problem med magetarm, de har ju ofta väldigt stora brister på vitaminer och mineraler på grund av dåligt upptag utav näring. Jag kan väl nämna att jag var i Italien och träffade Francesco och han hade stora problem med tarmen. Och där rekommenderade jag just det här som jag brukar göra med aloe vera och kolloidalt silver. Och vad jag vet så har han blivit jättemycket bättre och är väldigt nöjd med terapin. Non ho problemi di stomaco, costipazione quindi male allo stomaco, gonfio, non digerivo per due giorni. E poi dopo sono stato male, emorroidi, tutto infiammato, stavo male. Si era infiammato tutto lo stomaco, tutto, intestino. Una crisi di proprio mi ha avvelenato proprio. Sì, Birgitta mi ha detto che secondo me ha fatto una diagnosi giusta del mio problema, che non ho tanto acido nello stomaco, non si produce abbastanza, mi mancano questi peli dell'intestino. Ma all'ospedale non si è riusciti a vedere niente, non riescono a vedere niente, non hanno cura per questa cosa qua, non riuscivano Birgitta a dire questa cosa. Anch'io sono stato all'ospedale fare tutte le analisi, non sono riuscito a vedere niente, vedono solo quando stai male male, allora fanno l'operazione e certe cose. Già dopo una settimana che faccio questa cura sembra che, insomma, sto anche molto più attento, sembra che sto meglio, ecco, sto, riesco a digerire meglio, riesco, insomma, nel stomaco non lo sento più gonfio quando mangio certe cose, non dà più questi problemi, sembra che riesco a Ja, men den hetsjakt som nu råder från Läkemedelsverket, den har ju ingen grund. De vet överhuvudtaget ingenting om kolloidalt silver. Och jag tror att allt är helt och hållet beroende på att man vill inte ha ett så enkelt medel som kan hjälpa människor. Den sjuka vården vill ju fortfarande ha läkemedel som hjälpmedel och som finansieras av storföretag. Tänk att kunna göra någon frisk med kolloidalt silver. Det tror väl jag det att de inte vill vara med om det. Det är ju den sjuka vården. Vi vill ju att folk ska bli friska. Vad som skulle vara intressant är att titta lite mer på infektioner på djur och när man får bakterier som förökar sig på djur, då kan man verkligen titta på att man kan minska bakterierna. Det är våran katt Vincent som råkade ut för en olycka där han blev biten både bak och fram, släpade sig hem efter att ha varit saknad ett dygn och så pass svårt biten att han hamnade på djursjukhuset. De gjorde vad de kunde, de sydde ihop hjälpligt, de sövde honom naturligtvis innan, de fick sen ta hand om vad man kallar för sårrevidering, det vill säga man får ta bort nekrotisk vävnad i takt med att det ruttnade. Man hade ett litet hälsike i princip och efter att ha låtit dem göra vad de kunnat så kom vi på det att han kommer inte överleva om han ska stanna kvar på djursjukhuset. Så vi gjorde bara att satsa på att få hem honom så fort som möjligt och sen behandla honom med kolloidalt silver. I och med att jag valt att bo här ute och själv vill leva så naturligt och ekologiskt som det bara går så väljer jag detsamma till mina djur. När Elvis kom in i mitt liv, då hade min syster precis gått bort. Så han kom som en ängel in. Så att djur är ju även helande. Tänk man, som om han äter, då vet han att det är. Alltså, de äter det de behöver liksom.
När jag ställer fram två skålar om jag har rent vatten igen och kolloidalt silver i en annan bredvid, så väljer han automatiskt det med kolloidalt silver, för djur dras liksom vi människor till det. Mineraler och spårämnen, och men djur har inte förträngt att de behöver, de har den instinkten kvar i sig att de vill ha det, men vi människor, vi har gått så långt i vår utveckling så att vi har glömt bort att vi behöver det som är naturligt för oss själva. Vi tar hellre kemikalier i oss och tror att vi läker oss, istället så förstör vi våra kroppar med kemikalier. Det var egentligen först efter vi började behandla med kolloidalt silver motsvarande en deciliter om dagen på en 8 kilo skatt. Det är ungefär som jag skulle ta en liter om dagen själv. Efter att ha kört det i 2,5-3 veckor så är alltså katten i princip helt återställd. De här stora hålen har vuxit igen underifrån, någonting man kallar för sekundärläkning, det vill säga att vävnaden återskapas inifrån och ut. Och efter en månad så gick det alltså inte i princip att se att det här hade hänt. Det blev en så fantastisk fin läkning. Silverjoner accelererar så läkning med ända upp till 500% om man sett, alltså 5 gånger samma läkning. Kan i princip inte se att det har hänt någonting. Katten är lika ovetande om att det har hänt någonting. Han är igång och springer här och klättrar i träd och mår som han gjorde innan olyckan. Det är helt fantastiskt vad djur gör, vad helande de är. Kärleken är lösningen på allt, eller hur? Mm. Nej, men gud. Jag såg ja! Nu blev det Gimme 5. Tack! Det som får mig att kämpa vidare här trots alla uppenbara motgångar med media och ska vi säga våffare, det vill säga skeptikergrupper och människor som inte har den minsta kunskapen på kolloidalt silver, men ändå ska ha en röst i massmedia och ska sprida fullständiga lögner kring produkten. Att motbevisa dem, det är ju en drivfaktor i sig, men samtidigt så vill jag inte lämna alla de människor som har hittat produkten i sticket, utan vi kämpar till sista droppen helt enkelt. Vi vet att vi har sanningen och kunskapen på vår sida. Man ska inte få stoppa en helt ofarlig produkt baserat på en massa lögner som är helt vansinniga. Och framförallt så har vi ju en Facebookgrupp med 28 000 medlemmar snart. Det kommer liksom bli hur bra som helst det här. Vad som är intressant i det här, jag är ju från Uppsala ursprungligen och flyttade därifrån för några år sedan, den här indirekta hetsjakten som pågår just nu på kolonialt silver, och som jag också kan nästan likställa lite med mig själv, inte hetsjakten, men ju mer jag har blivit avvisad och hånad och det har blivit mycket ironi över mig och också hur jag över min dotter, det som universitetet håller på med eller det som håller på med massmedia om kolloidalt silver, att ju tuffare motståndet är, desto mer blir jag helt övertygad om att man är på rätt väg. För hade det här kolloidalt silver inte varit någonting som fungerade, då skulle de ha skrattat åt det här och sagt att ja, tiden kommer ju visa att det här var en bluff. Och ju mer det visar att det inte är en bluff, att det faktiskt är en ganska relativt enkel lösning. För det är ju ingen svår lösning. Och det är billigt, må jag ju säga. Det jag känner just nu är att jag är så förbannad på systemet. Jag är förbannad på hur det ser ut. Jag är förbannad på de här WUF-grupperna som jagar folk. Jag är förbannad på läkemedelsindustrin och livsmedelsindustrin som hela tiden ska ge sig på det som är alternativt. Och just sättet, man smutskastar, man hånar, man...
Man kastar paj, man förlöjligar, man mobbar. Jag tycker inte det känns som Sverige idag. Det är inte så Sverige ska vara. Istället tycker jag vi ska slå våra kloka huvuden ihop. Samlas kring all form av vård som finns. Och se de möjligheterna som finns istället för att bara kasta paj på varandra. Det känns som vi står på varsin barrikad och kastar sten. Och istället för att sätta oss ner och hitta, vad kan vi hjälpa? Vad kan vi göra för varandra? Como el dióxido de cloro son dos sustancias extraordinarias pues para curarse infinidad de enfermedades los pobres, ¿no? Aquellos que no tienen dinero para pagarse ni un antibiótico ni nada o simplemente en las sociedades ya civilizadas y más potentes como las nuestras, las occidentales, como hay los medicamentos no están hechos para curar sino para cronificar, estas dos sustancias, la plata coloidal y el dióxido de cloro, pues te curan muchas enfermedades. Y gratis prácticamente, porque no tienen coste. Y esto es un gran peligro para esa industria farmacéutica que quiere hacer negocio con nosotros. Y nosotros con ellos, pues invirtiendo en bolsa también, ¿no? Que cuando los ciudadanos invertimos en bolsa, queremos esas farmacéuticas porque tienen mucho negocio. En fin, que son temas que creo que se van a resolver a corto plazo porque la gente está despertando y ve que esos, la plata coloidal, el dióxido de cloro, las plantas medicinales, son recursos extraordinarios de muy bajo coste, ¿no? Estados Unidos también está prohibida como medicamento la plata coloidal, pero se vende como complemento alimentario. Pero bueno, la gente ya sabe que el complemento alimentario es un gran medicamento natural que no le va a perjudicar en nada. O sea que echa la ley, echa la trampa. O sea que prohíban por arriba lo que quieran, que por abajo haremos lo que nos dará la gana. Ya está, así es la vida. Ingen av de här gubbarna som tänker på hur människorna mår, alltså att, liksom, de har inget uppdrag att rädda människoliven och så. Nej. Deras uppdrag är ju helt och hållet tjäna mer pengar så att bankerna får mer pengar i sina kistor. Det är allt det här. Det här är en positiv lösning som var man kan använda. Det innebär ju för mig i alla fall att var människa får någon slags möjlighet till självbestämmande och egen förmåga till att hitta en läkning i en sjukdom eller en process som är påfrestande. Och är det inte dit vi ska nå det här att vi ska kunna själva ta ansvar och sen kunna hjälpa våra medmänniskor än att gå omkring och vara styrda av experter hela tiden. För experter har ju också en egen agenda. Mina kollegor ställer sig ofta ganska kritiskt till de sakerna som jag intresserar mig för. Därför att som när man då är skolad i den här, när man har gått och utbildat sig och blivit sjukvårdspersonal, så har man ofta en kognitiv formatering som man utgår från innan man, när man ser på världen och när man ser på lösningar. Man har lite svårt att tänka utanför boxen och se att det kanske kan finnas andra lösningar som är bra, även om de inte har fått, så att säga, etablissemangets välsignelse. Och jag tycker att om man har sjukdomar så bör man göra allt man kan för att få patienterna friska. Min förhoppning för framtiden är ju att vi ska kunna göra studier på koloidalt silver så att det går att använda i vanligt klinisk praxis. Jag bor ju här i Frankrike och här kan man köpa koloidalt silver på apotek. Och det kan man även göra i Italien. Man skulle kunna dra en parallell med det kinesiska tecknet för kris. Där man har två stycken ord egentligen. Och det är farligt och möjlighet. Det vill säga att från att kanske ha en farlig situation så kan man även se möjligheten i den. Rätt hanterat, en rätt krishantering så att säga, så kan man se möjligheten att bygga vidare på det och skapa möjligheter och den vägen gå vidare. Jag vet inte om Osamellus kommer att använda koloidalt silver, men det är väl frågan om hon drabbas av de här infektionerna som är resistenta mot bakterier och ökar ju. Det är ju många i Sverige som dör på grund av det, alltså på grund av resistenta bakterier. Och drabbas hon av en sån så kanske hon skulle kunna tänka sig det, inte vet jag. Kunskapen kommer ju att spridas vidare. Och vi får väl vänta till några av de där som försöker bestämma på Livsmedelsverket får en sån här infektion där resistent bakterier drabbar dem.
får vi se vad de väljer. Vill de pröva kollodialt silver eller inte? Det kan ju bli en liksom riktig punk-story.